Jo, jag minns det som att det var ganska obehagligt. Jag kommer ihåg att min mamma sa till mig att vi skulle försöka vara lite försiktiga med att springa ute när det var mörkt och man skulle hem från fotbollsträningar och sånt där. Så jag kommer ihåg att det var en ganska obehaglig tid. Det är alltid en utmaning, självklart, att spela en verklig person. Men jag ska försöka göra ett så trovärdigt porträtt som jag bara kan. Jag tror att vi har svårt som människor att se oss själva i vår samtid. Det är lätt att dras med av allt som pågår omkring oss. Och genom att ta upp ett sånt här fall som är i år 30 år gammalt och få en djupare förståelse för det, så tror jag att vi kan också belysa vår samtid och få ett annat perspektiv kanske på den tiden vi lever i just nu och se de tongångarna som går igen och kanske lära oss någonting. Så därför tror jag att det är relevant idag. Jag närmar mig nog John Ausonius genom att jag läser väldigt mycket. Jag försöker titta på så mycket rörligt material jag kan. Och sakta men säkert och metodiskt så försöker jag förstå mig på honom. Jag tror jag tackade ja till det här för att det kändes som en sån utmaning. Jag tycker att de här autentiska förhörsprotokollen som den här föreställningen bygger på har inte hörts tidigare, har inte dramatiserats tidigare. Och därför kändes det relevant och det är en komplex karaktär. Så att, nej men det var nog utmaningen som drog mig till det här. Jag tror att det här kommer bli en jätteintressant föreställning och premiären är 29 september på Cirkus och jag tycker att ni ska komma och kolla.